Vänster 4 plus till höger 540. Vänster 4 till höger 4 plus 60 över krön. Höger 550 till vänster 4 minus. Till vänster 4 minus nyper över krön. Till höger 4 250. Höger 5 minus 60. Vänster 620. Höger 3. 50 till vänster 3 plus. Höger 5 nyper 3 minus. Nu kommer det här då. Öppnar till höger 5 över krön. Lång och nyper 3 plus. Lång och nyper 3 plus. Yes. Till vänster 6. Till vänster 4 som öppnar 100. Vänster 4. Ja. Höger 6 till vänster 4 plus. Nyper 2 plus. Till höger 5 minus. Och vänster 5, 200. Vänster 620. Ja. Höger 4 plus, 80. Öppen höger 1, öppen höger 1. Till vänster 3 minus, lång. Höger 4 plus, till höger 3 plus. Hög 4, 3. Ja, till vänster 2 minus. Höger 6, till vänster 2 plus, halv lång. Nyper. Till höger 4, öppnar över krön. Ner och lång, 100. 2, 4 här. Ja, till vänster 1 sen. Vänster 1. Till vänster 5 minus, 50. Höger 5 minus. Till vänster 5 över krön, 80. Höger 2 plus, nyper. Omgående vänster 2 minus, 350. Krön 80. Vänster 4 minus, 120. Öppen höger 1, bakom lada. Till vänster 2 minus. Vänster 5, 100. Höger 5 minus över krön, 200. Vänster 5 minus, räcker ytter, halv lång. 100. Höger 5 minus över krön, 120. Till vänster 4 plus över krön, 200. Höger 5 över krön, 40. Varning. Höger 5 nyper 3, lucka. 150. Varning. Höger 5 över krön, omgående vänster 2. Till vänster 4. Till höger 2 över krön, nyper minus. Trångt. Till vänster 4, halv lång. Höger 6, 50. Höger 5 minus. Till vänster 4, halv lång. Till vänster 4 över krön, 60. Vänster 6 över krön, 60. Höger 4 minus, lång och lyper. Ner 60. Till vänster 3. Räcke ytter. Höger 6. Till krön 80. Vänster 3 plus. Till höger 4 plus, 80. Höger 5, 80. Krön 60. Vänster 5, 80. Vänster 4 plus, 100. Vänster 1, smalt. Till höger 4 plus. Och vänster 3 minus. Till höger 5 minus, halv lång, 200. Höger 4, 100. Höger 5, 200. Vänster 2 plus, sen 50. Vänster 2. Vänster 2 plus, 50. Vänster 4 plus, 100. Vänster
vänster fyra minus över krön, halv lång 150. Vänster 5 minus 150. Höger 5 100. Vänster 4 plus 50. Höger 5 60. Vänster 5 60. Vänster 5 minus 80. Höger 5 minus 50 till höger 2 plus över krön. Till vänster 6. Och höger 5 som öppnar och nyper. Vad sa du? Höger 5 öppnar och nyper. Vänster 5 minus över krön. Öppnar och lång. Ja. Höger 4 plus smalt 80 till öppen vänster 1. Höger 4 smalt 80. Öppen vänster 1. Till höger 4 plus över krön. Som öppnar och nyper 100. Höger 2 plus nyper något. Till vänster 2 minus. Till krön och höger 2 plus. 100. Höger 5 minus över krön. Upp 50. Till vänster 5 över krön. Krön 80. Vänster 4. 300. Vänster 6 över krön 150. Ja. Krön 100. Krön 200. Vänster 5 minus halvlång eller där borta. 5 minus. Ja. Ja. 120. Sen är det krön höger 4 sten inner. Till vänster 3 plus 80. Krön ner 100. Höger 5 minus till vänster 3. Till höger 5 50 och vänster 5 över mål. Så ja. Har inte tagit in 16 sekunder va? Nej. Det är ingen risk.